Hej, välkommen till en helt ny video. Idag så kör vi Creative med Frisco på våran Death Run-bana vi håller på att bygga. Vi kommer publica den senare ifall ni inte har sett de tidigare videoserna. De tidigare videoserna finns länkade i beskrivningen så att ni kan gärna checka dem innan ni checkar den här om inte ni redan har sett dem. Idag så har vi tänkt att fortsätta på våran bana här. Är det här verkligen bana 3 eller sådär trean? Yes. Jag ska bara kolla så jag är säker. Ja, det här är 2, alltså 3. Ja, okej, ja, det är rätt. Oj, nu. Glöm inte att följa Leos sociala, Leo på alla som jag på. Ja, okej. Vet du vad jag tycker? Jag tycker så här, kolla. Två sådana där. Men jag tänker att vi har inredning. Där ser ni hur mycket man får göra. Ja, men, kolla. Så här, och så kan vi ha en kruka här i hörnet. Blir inte det fint? Jättefint. En blomkruka. Eller en stor palm. Eller det här kanske inte är en palm. Gran. Ska man välja rätt väg kanske? Men nej, det ska vara rätt. Man ska ju inte råka ta fel väg. Då är det liksom. Vi kan ha... Tänk på att vi bygger allt det här från våran egna fantasi så att... Ja, Friskos fantasi är inte så bra så det är därför inte alltid blir jättebra. Hallå du, ska vi inte ha några traps eller? Jag vet, vi ska ha en Death Run. Oj, här blir lite smått fucked up. Kolla här. Det här... Ja, det här är den svåraste delen, vänta. Eller svåraste delen hittills, kanske man säger. Ska jag chilla lite, eller? Nej, inte här, alla. Då är det omöjligt. Vadå? Man baitar den där och sen springer man här. Det är bara bana 3. Det ska vara lite lätt. Där. Den där också. Och då får man vila, liksom. Ta djupt andetag. Andas. Alltså, sen dör man här, typ. Nu tycker jag det är lite så att man ska välja väg, okej? Okay? Vadå välja väg? Men det kan man inte ha, då är det liksom gissa vilken väg. Och det blir inte nej, nice. Nej. Men, jag tänkte att man ska hoppa på fackla och sen typ poppa upp. Fackla, varför ska vi ha det? Tänkte vi skulle ha mer väggar. Du tänkte att det ska fortsätta evigheter eller? Så här. Det blir inte så svårt. Alltså... Vi kan ha ljusgrejer man hoppar på. Eller vad tycker du? Sure. Hopp. Ja, nu väntar den fixar vi. Nej, men kan vi inte såhär one by one då? Upp eller? Eller vi kan göra så här. Kan man stå på de här då? Ja, man kan stå på de här. Men... Och nu ska man välja rätt väg. Ja, men hur ska man ta sig upp dit har du tänkt? Ja, med de här kuberna som testa sitter. Testa placen där. Ja. Lyckat. Exakt. Nej, men... Då går man in här i rummet och så dömer istället. Helt obvious liksom. Vi kan bara bygga tak här då. Ingen kommer märka någonting. Så. Och då tycker jag, kolla. Ja, ah, du gjorde så, okej. Ah! Shit, skrämmer mig. Så här. Jag har glömt en bra idé. Så här. Kolla. Vad tycker du om det här? I så fall att ha den där. Så man bara... Åh, jag klarar det! Och sen bara går man här och så dör man. Man bara, vad fan ska jag? Och då gör du en fail här. Eller vänta, vi har en sådär. Då kan man klara det. Jaha.
Och vi kommer bygga ungefär 2 levelar per avsnitt, så nu. En, två, mellan en och två. Så det blir ganska många avsnitt för, jag vet inte riktigt hur många avsnitt vi planerade. Och det här var fett. Så här, kolla, då måste man ändå hoppa över hit ner, annars stämmer. Mm, men det finns en liten kub här som man kan stå. Nej men det är frisk och man kommer ändå dö alltså. Vet du vad man ska göra? Här, man ska hoppa direkt. Då måste man dodge. Nej, det blir för svårt. Jag ska hoppa ner här. Det måste vara lite lätt i alla fall. Men man måste ju få en ställe att stå på, Leo. Nu får man fan ingen paus. Det är fan tryhard mode deluxe. Annars får man bara dodge såhär. Och så sen här bara. Så landar man här. Nej, men det är frisko. Det här är ju värsta mordförsöket alltså. Nu kan jag inte en i väggen då. Nej, det här kan man faktiskt göra om man är bra. Och så går man fram, bitar den. Sådär, och sen så åker man ner. Och sen... Ja. Det måste vara en sån här. Kolla, nu blir tryhard. Oh shit. Och då har vi en trap här. Ja, vi måste testa den här också. Men du kan vi inte starta gamet, bara testa den. Jo, alldeles strax. Jag vill bara ta det här golvet och så checkpoint. Här måste checkpoint. Så okej, nu startar vi här och testar. Vänta, trapsen, jag kommer ju inte dö då. Ja men roligt. Alla måste vara här. Alltså, jag dog på första hoppet. Jag vet inte, jag kanske inte ens kan dö av trapsen. Men alltså, okej, jag kan dö av trapsen. Alltså, jag dör på första. Oj, här måste vi fixa också. Man kan ramla ner på nivå 1 bara. Okej, jag lever hittills. Ja. Va? Ja, jag klarar det. Åh. Det är nog för... Ja, dit funkar det bra. Ja. Okej. Vi måste testa båda vägarna. Men what the fuck, den går igenom hela väggen. Vad dog du på? Tack så mycket för all support på första videon. Ja, jag är fortfarande på Restoring Island. Är du? Men klicka respawn. Ja, nu. Jag tycker man får ett vilopaus här, det måste man få. Just det, vi får inte glömma inredningen i början också. Ja, men det kan vi fixa sen. Det har vi tid med. Det här, i slutet av videon kan vi testa det här, om vi kommer ihåg det. Vad fan? Om man inte dör. Men nu trapsen kan döda mig. Ofta. Du är fel team, tror jag. Jag måste gå till mitt team. Nej, men det är chill. Jag vill ändå testa om jag kan klara den här. Medan du bygger lite grann. Okej, ja, det var marken, wow, lol. Jag vet vad jag vill ha här. Det kan man råka ramla ner här, jag ska kolla. Ja, det kan man. Det ska finnas ett sätt att klara sig här. Fan, alltså. Kolla, man ska kunna... Kolla om det går. Nej! Men kan du komma hit? Kan du komma hit? Okej, jag kommer hit. Jag klarar inte bana 2. Det tror jag är ganska svårt för mig. Vad är det då? Vilken läge? Här nere. Längst ner. Här. Ja, här. Mm. Kan du komma hit? Det funkar inte för mig. Kan du hoppa på de här? Flyger du framåt om du hoppar på de här?
Okej. Ja, det gör det. Okej, jag kan flyga upp igen. Flyga upp igen. Kom. Ja. Okej. Här, alltså bara. Om man håller sig så långt till höger som möjligt, klarar man inte. Klarar man inte det? Jag måste kunna. Vad har du tänkt här då? Kolla så här. Om man oturligt ramlar ner här, då kan man bara sitta man här. Så har man tur, då klarar man sig här och då överlever man. Annars måste man börja om det borta. Har du själv klart det där? Nej. Det är kanske bra att se ifall det ens går. Ja, ja, det går. Skulle inte gå. Det behöver ingen trap där. Lite. Okej, det går. Okej. Så kommer upp här. Kommer man tillbaka hit då? Ja, men alltså ifall man liksom råkar ramla ner, då har man en chans att överleva. Okay. Vad ska vi här då? Kan, du får vara test från dem. Vad bygger du? Inte för många. Man ska kolla härifrån, då ska man hoppa emellan här. För om man hoppar man här, då dör man. Så här överlever man just. Vänta, då kan vi ha en trap där, kolla. Vänta. Då hoppar man över här, dodgar trappen. Och sen här, då ska det vara... Då kan man åka. Kan man dodga en trap med is, så här. Går det att dodga så här, om du sprintar här? Eller hinner du dö av trappen? Testa. Jag vill att jag byter team eller? Japp. Nu ska jag sätta... Och jag tar en vanlig is, då vet jag att det går. Snälla, se att jag börjar. Nej, jag börjar längst bort. Jag kommer. Nej, ja. Jag bet. Bra här. Åh, nej, varför? Okej, okay. Jag är här. Vänta. Alltså, vi måste ha en snygg pyramid också. Nu. Kan du gå på isen här, kom upp här då. Ta isen. Nej, nu gick det fel håll. Man ska upp här på isen, sen hoppa på pyramiden. Alltså, utan att dö. Jag tror den. Varför spånar jag längst bort uppe? Ja, då. Jag sätter fan en sån här spawn-grej här. Tillfällig bara, men... Player spawn. Funkar det? Vänta. Ska ni nu till? Borde jag inte... Okej, okay, kommer där. Åh, men rip. Funkar inte. Men det, jo, men det är bara jag som är helt dålig. Jag vill se att jag börjar här borta, snälla. Sen. Nej, men vad fan? Alltså, okej, okay, vänta, nu ska jag inte svara. Men varför börjar jag längst borta när jag sett ut en skit? Ja, jag vet vad, jag tar bort den där längst borta så länge för det börjar kunna sätta ut den sen. Så bort vad då? Spån. Funkar den inte? Nej, men jag spånar där istället för där. För när jag ska testa din grej så måste jag... Sen måste vi ta bort alla onödiga grejer för att vi har väldigt mycket memory. Ja, det kan vi göra sen. Okej, okay, kommer där. Hoppar här. Dodgar den trappen. Går upp här, tar chill. Oh. Funkar det? Det är svårt, skulle jag säga. Dun. Kommer där, is. Åh, jag klarar. Hej. Nu ska jag gå på sidan där, jag måste hoppa längst ut på sidan. Men du vet om det är två trapsen efter? De påverkar inte, för man har sån jävla sprid efter. Okej, jag har sagt så. Kolla på mig nu. Ser du mig här? Oj.
Oj, oj, oj. Finns inga raka väggar, såhär metall. Men va? Det är så kul. Fint tak, hehe. Okej, kolla nu. Ska dodge den där trappen. Kolla där, kommer här. Oj, nu flög vi lite grann också. Man kan legit typ såhär. Testa byta till mitt team. Man kan hoppa över hit. Ah shit, jag hatar isen. Oh my god. Tack. Såhär. Och så här är checkpointen. Yes. Breaka väggen. Okej, okay, jag klarar det där. Okej, okay, nu kommer jag vänta tills min freeze. Alltså, åh, jag har så tur. Kan min is sluta så jag kan testa det. Okej. Okay. Kommer här. Då kör de här. Checkpoint, och vad händer här? Då är det checkpoint, så är jag klar. Mm, ska vi skriva typ fem här eller? Ja. Vad är det? Ja. Ja, det är fem, fyra, eller? Fyra, tror jag. Nej, fem, det är för det här är fyran. Här, okay. Du har inte skrivit något på den här då. Kan du fixa nummer hit också? Yes, jag fixar. Om du kommer försvinna. Försvann den. Ja. Mm. Alltså, okej, okay, vänta, jag spånar fram en sån här grej här. Då får du ta bort den sen. Ja, vi tar bort allting. Men varför? Okej. Ja, sådär. Jag var väldigt kommande. Där har vi en bäck. Okej, men då har vi i alla fall det här avsnittet har vi byggt. Fixat ner hit. Här har vi fixat checkpoint till bana 4. Byggt hela den här bana 4. Fixat sånt här, lite traps sånt där. Så ifall ni har någon idé eller någonting vi kan göra till framtida avsnitt, så får ni gärna kommentera. Lämna en tumme upp, kommentera någonting. Antingen vad vi kan göra eller bara någon feedback. Så syns vi i nästa video. Hej då. Där upp.